Ja, god eftermiddag mina vänner. Här sitter jag i min lilla friggebod och det blåser utanför. Tupén är av som ni ser, keps på och jag sitter här med Captain Blackbeards senaste verk. Vet inte vad plattan heter, men jag har lyssnat igenom lite här och fastnat för en låt som heter Midnight Cruiser. Så jag tänkte att vi bara sätter igång den här lite i bakgrunden och så snackar jag lite skit. Det funkar va? Då kör vi. Highway Star. Nu låter det inte Highway Star längre. Jävla god produktion alltså. Armsvängarna. Åh, snyggt. Snygga körer. Snygga syntar på det också. Spinetterna, eller cembalon. Jäklar. Trenchcoat, blåser. Bra sång alltså. Jävligt bra sång. Ja. Sådär, där var den slut. Jävlar vilken dänga. Det här ska alla kolla upp. Captain Blackbeard, nya platta. Kör.